Automatisk orderintegration i Koa, det låter fruktansvärt tekniskt. Det är inte jag som har satt rubriken, så jag kommer inte kunna leva upp till den nivån riktigt. Men jag tänkte väl säga 3 saker. Det första och viktigaste, det är egentligen att man kan ha väldigt roligt när man engagerar sig i Koa-nätverket. Det andra är våra tankar om utvecklingsarbete och sånt som vi hade när vi höll på med det här. Och det tredje är att jag tänker visa vad vi verkligen har gjort. Jag tänkte göra en bokbeställning från ax till limpa. Och det borde hinna med på en kvart. I vårt förra bibliotekssystem så hade vi någon sorts automatisk koppling till Adlibris. Att man gjorde en beställning i Adlibris och sen så kom det in katalog, post, exemplar och lite beställningsinfo i Libra. Och riktigt hur det gick till var det väl ingen som riktigt visste. Men vi ville ju ha något liknande i Koa helt enkelt. För vi tyckte att det här var liksom en av de stora försämringarna med att byta system. Att man fick ju göra en massa förvärvsarbete manuellt i Koa. Och det är ju inte roligt. Och det gick en massa rykten om att det finns nog någon som jobbar på det här. Och det ska finnas någon lösning som man skulle kunna köra. Det tråkiga var att de där ryktena var inte sanna. Det fanns ingen som jobbade på det. Så att vi väntade lite grann förgäves ett par år innan vi insåg att det här finns ingenting att vänta på. Och så hade vi väl en del kontakter med Adlibris och de sa att ja, vi kan ju inte göra någonting för Koa. Det är open source, då har vi ingen leverantör att ha kontakt med. Men till sist så kunde de väl sträcka sig till att jo, men vi kan göra en koppling för alla Koa-bibliotek om ni är överens. Vi gör inte flera lösningar. Och det innebar att vi hade en punkt på mötet i Lund, alltså det senaste fysiska mötet, där vi tillsatte en liten arbetsgrupp för att jobba vidare med det här. Och då ska vi se vad som kommer fram. Den arbetsgruppen var då Ola från Luleå, som var den tekniskt kunniga i gruppen. Berit från Vaggeryd, som var den absoluta nyckelpersonen, för att hon är den enda som har förstått hur förvärvsmodulen fungerar i Koa. Det är verkligen en bedrift. För den är extremt snårig, måste jag säga. Och det var också så att när vi andra tyckte liksom att ja, men nu börjar det se ut någonting, nu händer det grejer i Koa, så sa ja, men det är ju inte så det ska se ut. Så att utan henne hade det inte blivit någonting. Sen hade vi Karin Engström från Västmanland som är en fantastisk organisatör. Hon är inte med oss idag. Men det var hon som såg till att det verkligen hände något och talade om att tidsgränser ska hållas och sådär. Och sen jag då som någon sorts allmän allt i allo. Jag vet inte riktigt vad jag hade för roll. Men det här var ju en grupp med 4 väldigt olika personer med olika kompetenser, olika bibliotekstyper som vi kommer ifrån. Och vi kom ju väldigt bra överens och kompletterade varandra på ett bra sätt. Och det var roligt att jobba med det här. Så att bildar vi några mera grupper så tycker jag definitivt att ni ska engagera er i det här. För att man får så mycket utbyte av att träffa folk som är duktiga. Ja, vi vill ju då göra någon sorts automatisk koppling mellan Adlibris och Koa. Men vi vill ju också göra en bra beställning. Och hur gör man det? Och det första vi tänkte att vi måste göra en väldigt tydlig beställning. Att det är exakt det här vi vill veta, få gjort. Och en av de sakerna gjorde att vi gjorde en väldigt detaljerad skiss över vad det här utvecklingsarbetet ska göra. Och hur den passar in i kartan med alla andra grejer som rör förvärvsprocessen. Så att man ser var den hör hemma. Och så tänkte vi dessutom lite grann att ju tydligare beskrivning vi gör, desto enklare blir det för leverantören att beräkna vad det kostar.
Och då blir det också billigare så de inte tar till marginaler. Vi ville också att det här inte skulle vara någon tillfällig dagslända, så att vi krävde också att den ska funka med den nuvarande versionen. Men i priset ska man också garantera att den kommer att funka med 2 följande versioner. Och sen sa vi att om det behövs utvecklingsarbete för att få den att funka med ännu flera versioner, 2 versioner till tror jag vi satte, så betalar vi då ett timpris för det utvecklingsarbetet. Vi kände att det blir som ett sätt att fördela risktagandet mellan leverantör och beställare så att ingen råkar illa ut. Vi vill också säkra att det här verkligen var användbar open source. Alltså det finns ju saker som är open source på pappret, men sen när man försöker installera det så visar det sig att det är så knöligt så det är ingen som klarar av det mer än den som har utvecklat det. Vi ställde därför krav på att för att leveransgodkänna så skulle någon annan lyckas installera det här och använda det utan att få hjälp av Andreas som hade utvecklat det. Det tyckte vi var ett ganska listigt krav faktiskt. Sen hade ju Adlibris varit väldigt tydliga med att de vill att vi har en lösning för hela KOA-världen. Och vi har ju ganska motstridiga önskemål, minst sagt. Vi har liksom allt, å ena sidan då Vaggeryd som har använt förvärvsmodulen aktivt innan den här kopplingen fanns och har stenkoll på hur den funkar. Och å andra sidan Mellansjö som bara vill få in katalogposterexemplar så enkelt som möjligt och helst inte hålla på med någon ekonomi överhuvudtaget. Liksom hur får man de här önskemålen att samsas i en enda lösning? Det är lite utmaning sådär. Vi tror att vi har lyckats. Att man kan, för som det är nu så kan man använda förvärvsmodulen fullt ut som Vaggeryd gör eller bara vara inne i ett litet hörn som vi i Skövde gör. Nu tänkte jag ta och ska vi se. Då ska jag ta och nu ska vi se hur gör vi det här nu. Då tar du tar den ditåt. Ja, titta. Ja. Nu fick jag bara med den ena fliken. Där har du många. Där har vi nästa flik. Här blir det intressant. Ja, men nu så ser man i alla fall. Nu ser inte jag vart muspekaren är. Nu ska vi se dit. Ja, titta där. Nu är vi alltså i Adlibris webbshop. Och det här är ett inköpsförslag vi har fått. Man får ju välja titlar som folk får skratta åt. Jag lägger den i kundvagn. Jag går till kassan. Jag går vidare till utrustning. Jag väljer hur den ska märkas. För det gör ju Adlibris åt oss. Slutför köp. Och nu tänker den jättemycket. Hit fram så ser allting ut som det gjorde förut. Men det har kommit lite nya knappar. Registrera.
Och då kommer den här skicka orden till KOA. Sjuttskan, jag loggade ju in förut. Och nu kommer det här som är nytt. Det är det här som gör att vi flyttar över alla uppgifterna från Adlibris till KOA. Vi skapar en korg som sedan flyttas in i KOAs beställningssystem. Vi skapar en katalogpost, vi skapar ett exemplar. Och här så är den i förvärvsmodulen. Och stänger, och sen är det bara att göra inleveransen när det kommer. Ja, vi tar stopp här.